Hej och välkomna till en serie korta filmer producerad av Export Music Sweden om den elektroniska dansmusiken, dess utmaningar och möjligheter. Vi ska helt enkelt försöka ta reda på hur scenen mår just nu. Jag hoppas att ni mår bra, för så här 2 år in i en pandemi så är kulturlivet och alla vi som jobbar i kultursektorn ändå ganska prövade av den tid som gått, och kanske särskilt mycket dansscenen och klubbarna. I det här avsnittet ska vi prata med artisterna och DJ:erna. För hur påverkas man när man inte längre får göra det man älskar? När man inte får möta sin publik och inte får stå på scen? Vem blir man då om man inte får utöva sitt yrke? Just att producera dansmusik och att skriva sådana låtar är ju ganska... Du behöver liksom vara på en klubb, du behöver få den feedbacken för kännare. Liksom. Det är väldigt fysiskt liksom. Men det har varit tufft, och framförallt så har det varit en period där man har behövt reflektera över vad det är man faktiskt gör och hur stor del av ens identitet det är. Och jag är DJ och jag har insett att jag saknar det jättemycket. Saknar att göra det, saknar att stå där på klubben och spela. Och det är ju en fin insikt, men det har varit frustrerande också. På ett högst personligt plan så mådde jag faktiskt hur bra som helst under första halvåret av 2020. För pandemin följde på liksom en 5-årsperiod då jag verkligen hade maxat mitt turnerande och varit iväg i princip varje helg. 2 olika städer oftast. Det var någonting som bara rullade på mer och mer och som jag själv hade liksom svårt att balansera. Det är väl ett sånt klassiskt frilanssyndrom att det är väldigt svårt att tacka nej till jobb. There has been up and downs, trying to focus a lot on the things that I can actually do, like going to studio, making music, which also becomes a little bit tricky because sometimes you find yourself in the studio making dance music and you're like, when am I going to be able to play this? So yeah, it's a lot of a mental work where you have to train yourself to keep the good mood and to not let the situation pull you down. Det blev tufft under sommaren när man fick upp hoppet igen och det bokades på fler gigs. Jag skulle ut och spela i Europa under hösten och sen kom andra vågen och då ställdes allt in över en natt igen. Och då började det kännas lite tufft. Pengarna började ta slut. Som tur var hade jag, det var ju många som inte hade det, sparat undan lite pengar som jag kunde leva på ett tag. Och jag lyckades hanka mig fram på krisstipendier och sådär. Ja, alltså det är hur jag åt med flyttande i bidrag från konstnärsnämnden. Krisstipendium 3 gånger. Så det är det som helt har varit avgörande. Ett problem när Kulturrådet skulle ge ut sina stipendier och det var en massa DJs som hade sökt men som inte producerade egen musik. Och de fick avslag för det räknades inte. Och då är frågan, vad ska man dra gränsen och hur ser vi på det här? Ja, men scenen i Sverige, det vill hoppas på att det liksom fortsätter att växa och att det framförallt kommer in nya människor, tycker jag. Liksom, det behöver inte bara vara unga människor heller. Liksom, för jag tror att det är det absolut viktigaste i vilken scen som helst, att det kommer liksom nya perspektiv och nya infallsvinklar. Och att det blir annars väldigt lätt stelt och det blir samma sak och då dör det. Liksom. Och dansmusik behöver liksom hela tiden uppdateras. Liksom. Både som DJ och som skivbolagsarbetare så känner jag att framförallt de senaste 5 åren innan pandemin att man har kunnat ta ut svängarna mycket mer. Spela olika tempon, olika genrer, många fler olika uttryck än vad publiken accepterade 2010. Och där hoppas jag att Sturebarnus har gått lite i bräschen, för det har varit vår inställning från början, liksom, att försöka bryta ner barriärer mellan olika subgenrer inom dansmusik. Det jag önskar är att man hade kunnat lyfta klubbkulturen och faktiskt ha kvar alla de här musikproducenterna och DJs som finns här och skapa möjligheter för dem att spela i Stockholm till exempel eller i Sverige. Och kanske ha flera mindre klubbar. Alltså, varför finns det inte en drum and bass-klubb, en garage-klubb, en hiphop-klubb? Det är liksom... Visst, det finns mycket fler människor i London. Och jag förstår att det därmed också finns större scener då. Men jag tror att det hämmar folks
att folk kan känna att de kan vara experimentella när det finns så mycket hinder på vägen, när det finns så mycket regler. DJ-yrket som ett konstform tror jag inte så många kopplar att det är en konstform och att det är ett liksom artisteri och att det är ett utövande på det sättet. Så där tror jag vi ligger i Sverige väldigt, väldigt långt bort. Så i England så där är det ju, säger sedan 30 år tillbaka har det liksom accepterats att en DJ är en konstnär. Liksom. Men här skulle man ju aldrig, här låter det ju som ett skämt att säga att en DJ är en konstnär. Liksom. Ja, men folk tror att jag har en Spotify-lista, att jag bara trycker på play och att jag har förberett allting innan. Och då är jag så här, men vad tror du att jag gör där? Det är ju jättetråkigt. Det man måste förstå är att en DJ, det är som att spela på ett instrument helt enkelt. Det har också diversifierats mycket under senare år, en positiv utveckling där liksom, jag kanske är hemmablind eller vad man ska säga, eller hemmakär, men det känns som att dansmusiken och klubbkulturen specifikt har liksom gått i framled där på något sätt, och att den typen av diskussioner om representation och så vidare, både när det gäller kön och etnicitet och så vidare, dök upp inom dansmusiken lite tidigare än i många andra kulturer. Det är en rätt woke-kultur generellt. Jag gillar. At least in Berlin, it felt like everybody was their own little universe, gravitating in their own little universe. And I would be curious to see how the scene would look if we would be more open to work more together and to, yeah, exactly, basically that, communicate better with each other and push each other and, yeah, and talk about like how can we make the scene better? How can we improve the so-called safe space? Rent allmänt idag, liksom, att man har sin lilla åsikt, liksom, att då är man trygg där, liksom, att man vågar utsätta sig för andra saker och andra människor. Liksom. Och att det är det enda sättet jag tror att det kan växa och inte bara fastna i någonting annat. Sometimes when the industry was working full on, everybody was working a little bit like their own little universe. And every party, every festival felt a little bit like they were their own little universe. And I feel that something that I would like to see and that I would be curious to see would be how we can learn to work more together, to collaborate more, to have a more open conversation between us. Jag hoppas på att kunna få spela så mycket som möjligt, såklart. Men också att få bli inspirerad på nya sätt. Det kanske är absolut viktigaste, att det ska komma någonting. Wow, vad är det här? Det här måste jag liksom lära mig om. Det här måste jag vara med på. Liksom. För det är det som personligen gör mig liksom engagerad. Att det kommer någonting nytt som jag går igång på som man inte har hört förut. Det jag skulle önska är väl kanske att just den typen av liksom liten initierad nattklubbsverksamhet skulle kunna existera i Sverige. Att Stockholm hade en klubbkällare någonstans i stan som tog 200-400 personer, jättebra ljudsystem, jättebra DJs varje helg. Och att det bara fick existera, att det kunde gå runt. Liksom. Den typen av klubbar är nog väldigt viktiga för sceners fortväxande. Vi behöver hedonism, vi behöver dansa, vi behöver lyssna på musik i ett stort ljudsystem och vi behöver få umgås. Och vi måste hitta ett sätt att lösa det så att folk kan få göra det, för att vi kommer bli galna om vi inte gör det. Och jag kommer stå där och spela för er.